Man ska vara miljonär för att platsa bland dem där. Skräddarsydda svidar och pälsar de bär. Investera i antik tycks göra livet rik. För utan attribut blir man allmogelig. Tacka vet jag vanligt folk som sliter och gnor på fabrik och kontor. Tacka vet jag vanligt folk som jobbar och gnor på fabrik och kontor. Det är vad jag tror. Så lyssna nu noga både syster och bror.